betänkande nummer 14, forskning. Först anmälde talare för anförande Marie-Louise Hänel Sandström, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Nu övergår vi alltså från högskolefrågor till forskningsfrågor. Två mycket spännande och viktiga frågor som går lite hand i hand förstås. Jag vill inleda med att Moderaterna står bakom alla våra reservationer. Men för tidsvinnings skull så yrkar jag på reservation nummer 15 under punkt 6, forskningsinfrastruktur och innovationer. I den tidigare nämnda forskningsproppen för 2016, då pratar man att Sverige ska vara ledande inom forskning och innovationer och även en ledande kunskapsnation. Detta leder dock till att samhällets utveckling och välfärd och näringslivet blir konkurrenskraftigt. Sverige ska vara ett internationellt attraktivt land för investeringar i forskning och utveckling. De offentliga och privata investeringarna i forskning och utveckling ska även fortsättningsvis överskrida EU:s mål. Då övergripande kvalitetsförstärkning av forskningen ska ske och jämställdheten ska öka. Och även samverkan och samhällspåverkan ska öka. Detta är stora målformuleringar och Moderaterna instämmer förstås i alla dessa. Sverige har länge varit en ledande nation inom kunskap och forskning. Nu håller vi på att bli förbisprungna. Och vad kan det bero då på, fru talman? Kan man fråga sig. Vad ska vi kunna göra åt detta då? Med detta så inställer man då det som kallas för styr- och resursutredningen, struten som tidigare nämnts här. Det är alltså en utredning för att se hur ska vi kunna göra, både för att förbättra inom högskolan men också inom forskningen. Man kan säga att den här utredningen har följts av väldigt många, framförallt inom forskningsvärlden. Många forskare är väldigt oroliga över det som har presenterats hittills. Den är ute på remiss nu men ändå kommit en prestation. En arg och orolig forskare kallar det faktiskt det för dumstruten. Det skulle inte jag säga förstås, utan det finns både ris och ros i denna. Men det finns även en del som vi är kritiska till. Vad säger då den här struten? Man säger bland annat att i praktiken så ska man slopa prestationskrav för forskning och utbildning. Utredningen också genomgående negativt inställt att forskningen kvalitetsgranskas och utvärderas. Man tycker istället att lärosätena kan utvärdera sig själva. Det är någonting vi är mycket kritiska mot. Vi anser fortfarande att man inom Moderaterna säger att vi måste prioritera kvalitet före kvantitet. En global trend är att universitetets forskningsfinansiering blir mer och mer konkurrensutsatt. Vilket är väldigt viktigt tycker jag. Och det innebär att forskningsansökningarna de granskas av anonyma bedömare utifrån om projektet har någon potential och om man ser någon framtid för projektet. Och även forskares tidigare prestationer. Bland annat OECD förespråkar den här metoden. Och det är förstås för att höja forskningens kvalitet och spridning och att man får en högre kvalitet. Och det tycker vi är väldigt positivt. Men vad säger struten om detta då, fru talman? Jo, man säger att man vill gå mot den här trenden. Om man vill sänka forskningsanslagen och istället höja basanslagen till högskolorna. Detta innebär att man vill fördela pengarna på annat sätt och ge mötes för högskolorna större flexibilitet. Men man måste ju också ta de här pengarna förstås. Och då vill man ta det från forskningsråden. Bland annat från vetenskapsrådet där man då tilldelen sker nu via konkurrens. Och det här förslaget skulle innebära att 70 miljoner av anslaget skulle dras in till vetenskapsrådet. Och detta innebär förstås en stor förändring för vetenskapsrådet. Och det slås då mot den forskning som är konkurrensutsatt. Det man kallar för den excellenta forskningen. Detta skulle innebära att cirka 70 stycken forskningsprojekt färre skulle kunna få bidrag 2020. Alltså en stor skillnad och väldigt många forskningsbidrag som inte skulle kunna få några bidrag. Och mycket forskning som har bromsat, som har pågått under längre tid. Det tycker vi är väldigt negativt förstås. Så att M och KD har en vårändringsmotion. Där vi föreslår att pengarna läggs tillbaka till vetenskapsrådet. Vad vill Moderaterna mer göra då? Vi vill renodla forskningen från lärosätenas uppdrag. Vi vill också prioritera forskningen så att det kan bli en forskning i världsklass inom vissa strategiska områden. Det innebär då att forskningsresurserna behöver koncentreras till färre lärosäten. Vi vill också att regeringen klargör principerna för hur man egentligen ska fördela pengarna till forskningen. För det fortfarande är det lite oklart hur det kommer att ske. Moderaterna vill också se en större koppling mellan forskning och industrin. Sen har vi också EUs ramprogram för forskning. Fru talman, detta är väldigt viktigt och vi arbetar väldigt mycket med detta. EU har ett pågående ramprogram just nu som heter Horisont 2020. Och det innefattar både Euratom och Europeiska institutet för innovation och teknik. Och det är åttonde programmet. Där ingår förstås Sverige har en stor del och ansvar för ett framstående land.
Nu har man också ett nytt program som kommer i nionde programmet som heter Horisont Europa. Och det är också väldigt framgångsrikt och väldigt bra. Det kommer bli väldigt bra förstås. Men vi tycker från Moderaternas sida att vi måste vara med tidigare från Moderaterna eller från Sveriges sida och kunna påverka vad som ska ingå i EUs forskningsprogram. Så vi kan påverka mer och så att fortfarande Sverige kan vara ett land i världsklass med en imponerande forskning och det som också leder till att vi kan få bättre innovationer. Moderaterna tycker alltså att forskningen är väldigt viktig. Och som läkare tycker jag kanske att medicinsk forskning är extra spännande. Och det är så att tack vare forskningen som bland annat med MR-kamera, en väldigt avancerad MR-kamera, kunnat se hur man fattar beslut i viktiga frågor. Och jag tänkte att vi ska ju fatta beslut nu i den här frågan. Jag hoppas att vi ska fatta som jag tycker och som Moderaterna tycker. Då vill jag bara berätta att i hjärnan pågår det också en omröstning. Så att flera områden i hjärnan har alltså en debatt kan man säga, där man baserar sig på normer och tidigare erfarenheter och olika tidigare som man har tagit in tidigare. Och så då är det belöningssystemet går också fram att om jag röstar så här så kommer jag få den här belöningen. Och där är då frontala cortex, alltså pannloben, som är den som styr alla de här omröstningarna som sker i hjärnan. Så att jag hoppas nu att er omröstning blir som min omröstning så att ni röstar som Moderaterna gör. Tack för det. Och då går ordet för anförande till Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag yrkar på reservation 11 i betänkandet UbU14 forskning. Sverige ligger bra till internationellt när det gäller finansiering och anslag till forskning. Det råder ingen tvekan om det. Vi har många duktiga forskare och vi presterar inte allt för dåligt på många områden. Vi är ganska duktiga i Sverige och kan känna stolthet för det. Det är allt för sällan vi lyfter fram bra sidor av våra områden. Men vi står ju trots allt här för att tala om vad som kan bli bättre. Åtgärder vi borde göra är att låta lärosätena specialisera sig mer. Jag tror att forskningen skulle gå framåt med det förslaget. Att lärosätena fokuserar på den forskning som de är duktigast på. Alla kan inte forska om allt. Alla lärosäten kanske inte behöver forska om precis allt. Regionala lärosäten kanske inte har förutsättningar att forska alls. Och då kanske lika bra att de låter bli med det och satsa på bra utbildningar med hög kvalitet. En nattsvart skamfläck som vi inte alls bör vara stolta över är den numera nästan bortglömda Macchiarini-skandalen. Därför tar jag upp den igen. Det gjordes en utredning av den här skandalen, utförd till stora delar av Sten Heckscher. När jag läste på inför den här debatten så visade det sig att alla handlingar till den här utredningen har försvunnit. Jag vet inte om de återkommer nu, men jag har inte kunnat hitta det. Och det här, mina damer och herrar, är ju fullkomligt oacceptabelt och rent av skandalöst. Skandalöst är också att de läkare och annan personal som försökte slå larm om Macchiarinis vansinnigheter på ett tidigt stadium systematiskt blev motarbetade och till och med hotade. Min fråga är, har vi lärt oss något efter Macchiarini-skandalen? Ser det likadant ut idag? Ser det likadant ut idag när det gäller den här tysthetskulturen som vi såg då? Jag låter frågorna hänga kvar i luften här för alla att tänka över. Jag med en del andra här satt med i den parlamentariska strutgruppen som har nämnts en massa gånger här. Jag tycker det var intressant att sitta med där faktiskt. Ett förslag som utredaren presenterade var att omfördela statliga anslag från statliga institutioner som till exempel Vetenskapsrådet direkt till lärosätena. Jag tycker det var ett bra förslag då, i motsats till Moderaterna som vi hörde här. Det är klart intressant att pröva och sen utvärdera. Funkar det inte så får man gå tillbaka till ett gammalt system. Värre än så är det väl inte. Det här skulle faktiskt öka lärosätenas självständighet. En fråga inte minst jag och mitt parti har fått kritik för.
Det här skulle klockrent öka lärosätenas självständighet. Dessutom tror jag att vi får lika bra forskning om en större del av anslagen går direkt till lärosätena. Jag satt ju med i den här slututredningen och jag hörde inga invändningar mot det här förslaget, vad jag minns. Efteråt har det kommit ganska mycket kritik mot det här förslaget. Och jag vill ju säga då att jag tror det är bra att framföra sitt partis politik på ett så tidigt stadium som möjligt, av många orsaker. Jag har tidigare i debatten tagit upp det här med forskning om kärnkraften i allmänhet och energiproduktion av kärnkraft i synnerhet. Det är sant att det inte råder något förbud kring forskning om kärnkraft idag. Jag har dock erfarit att den här forskningen har varit väldigt lågt prioriterad, vilket jag tycker är mycket synd. Det pratas mycket om att vi måste minska vårt utsläpp av koldioxid och att vi ska leva fossilfritt. Miljöpartiet talar mycket om att vi ska ha en helt förnyelsebar energiproduktion. Jag tror inte det går att driva samhället med den standard vi har vant oss vid med enbart förnyelsebar energiproduktion. Jag är säker på att det inte går om vi inte ska frysa om vintrarna om våra stora energislukande företag ska drivas året runt med full effekt. Ska vi vidmakthålla vår välfärd, levnadsstandard och den levnadsnivå vi vant oss vid måste vi ha en stor energiproduktion av kärnkraft. Därför behöver vi öka vår forskning kring kärnkraften så att vi inom en rimlig framtid kan bygga fjärde generationens kärnkraftverk. Dessa kärnkraftverk är säkra, rena och oerhört effektiva. Jag vill passa på här och citera Percy Barnevik om vår energiproduktion i Sverige. Citat. Sverige har billig el, ren el, säker el. Vi har kort sagt den energiförsörjning alla andra länder skulle vilja ha. Nu förefaller vårt största bekymmer vara hur vi på kortast möjliga tid ska ta oss ur denna situation. Slutcitat. Jag tycker det är lite träffande faktiskt. Slutligen, fru talman, det här med politiskt styrd forskning. SD vill självklart inte ha någon sån styrning. Read my lips. Det är själva verket en omöjlighet. Det går helt enkelt inte att politiskt styra varken forskning eller högkvalitativ utbildning. För då är den inte högkvalitativ längre. Och det tycker jag visar inte minst trenden med genusvetenskapen. Det är inte i alla stycken oberoende forskning. Vi menar att det är politiskt styrd forskning. Nu känns det som att jag upprepar mig igen, men det ber jag om ursäkt för. Den vetenskapliga tidningen Curie har påstått rent lögnaktiga saker om vad både jag och mitt parti har sagt i den här frågan. Dessutom, och det är under all kritik och måste strida mot allt vad ärlighet och akademisk kritik heter, får inte jag in någon replik på vad de har skrivit om oss. Jag får inte in sen en kommentar under den artikel där de i negativa ordalag nämner mig och mitt parti. Och detta, mina damer och herrar, är under all akademisk kritik, på tal om fake news och filterbubblor och allting. Här har vi en tvättäkta filterbubbla, anser jag. För att återknyta till Conny Dickinson från förra debatten. Vi SD vill inte påverka Conny Dickinson politiskt på något sätt. Vi vill att hon ska få en fullgod utbildning. Och förstår man inte det kanske man ska kalla sig akademiker överhuvudtaget. Tack, fru talman. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Marie-Louise Hennel Sandström, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag förstår inte riktigt logiken när ledamoten Robert Stenqvist först säger att vi ska prioritera olika sorters forskning och att vi ska satsa på den forskning som är viktig. Sen säger vi att politikerna inte ska lägga sig i forskningen. Och sen säger han att det är bättre att pengarna går direkt till universiteten så att de får mer flexibilitet och inte går till vetenskapsrådet. Jag får inte ihop det riktigt. Vad vill egentligen Robert Stenqvist göra med forskningen? Tack. Robert Stenqvist, varsågod. Ja, fru talman. Kärnkraftsforskningen blev nedprioriterad av politiska orsaker en gång i tiden. Och
Jag tycker att den bromsklossen då ska tas bort. Det gäller ju vår energiproduktion och vår levnadsstandard. Det finns ju ett starkt samhälleligt intresse här. I grunden menar jag absolut att lärosätena måste och ska få bestämma själva över forskningen. Och alltså lärosätenas självbestämmande minskar ju genom de här vetenskapsrådet och fortdålar de här organisationerna. Än att vi tar en bit av de anslagen och för direkt till universiteten. Då blir de ju mindre politiskt styrda. Det är inget svårt att förstå. Och ja, alltså då, vi ska ha självständiga lärosäten som styr själva över sin forskning. Vi har ju de här strategiska områdena. Det är ju någonting som regeringen, staten och riksdagen har bestämt ska vara strategiska forskningsområden. Det är också en form av politisk styrning. Det kan man inte säga annat. Men regering, riksdag och även jag är ju med på att vi i någon mån styr forskning för samhällets skull. Jag menar, det är ju statligt finansierat, varenda krona, inte varenda krona, en del kommer från företagen naturligtvis, men det är ju lite en balans om vi ska vara ärliga. Men i grunden ska lärosätena och universiteten styra sin forskning själva. Och de ska till och med styra sin egen genusvetenskap själva, bara en bila på vetenskaplig grund. Tack, fru talman. Tack. Marie-Louise Hennel-Sandström, varsågod. Ja, tack fru talman. Tack Robert Stenqvist. Jag blev inte riktigt klokare kanske. Jag tyckte nu att Robert Stenqvist inledde med att säga att det är viktigt att vi satsar på korrekt forskning, framtidsforskning och forskning som leder till resultat. Och det uppfattar jag som, och det är i alla fall så som jag tycker att det ska satsas nämligen. Så att, och det försvåras ju om man säger att så mycket som möjligt ska vara flexibilitet och så att universiteten själva väljer. Jag tycker också att man ska kunna satsa på bra forskning, men det ska också leda till någonting. För det är ju som du precis säger, det är ju statens pengar vi använder. Och då är det viktigt att det här leder till innovationer och leder till någonting som är bra för samhället och som leder till utveckling. Och då ser jag lite risk med för mycket flexibilitet. Tack. Slutreplik. Robert Stenqvist, varsågod. Ja, jag håller med. Förutom det första Marie-Louise Händel sa, det lät inte bra i mina öron. Det lät som att politikerna skulle styra alldeles för mycket. Den första meningen, den första satsen, jag har glömt den exakta ordalydelsen, men den står jag absolut inte bakom. Tack. Tack, och då var det replikskiftet avslutat och ordet framförande går till Fredrik Kristensson, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, jag vill inledningsvis börja med att meddela att Centerpartiet givetvis står bakom samtliga våra reservationer, men för tids vinning endast yrkar på reservation nummer 6 i betänkandet. Vi diskuterar ju idag motioner som har inkommit under allmänna motionstiden vad gäller forskningspolitik, och det är viktigt att vi årligen faktiskt får diskutera forskningspolitik i denna kammare. Men ända sedan slutet på 70-talet så togs det fram en principproposition som bestämde att varje regering ska lämna en forskningsproposition, och ända sedan 1982 under Torbjörn Fälldin-regeringen så har regeringar levererat en forskningsproposition som pekar ut inriktningen på svensk forskningspolitik, och det är där vi har de stora diskussionerna kring svensk forskningsutveckling. Och de som bemödar sig med att läsa betänkandet kan se att det saknas en del av det som Centerpartiet har drivit under längre tid på forskningens område. Så jag tänkte ta lite mer fokus kring det. Sverige har väldigt goda förutsättningar när det gäller forskning. Vi har många lärosäten som kommer bra ut i internationella mätningar. Vi har framstående forskning. Vi har en tradition av bra och framgångsrik forskning. Såväl forskning som har lett till nya medicinska rön som gör att vi kan må bättre, leva längre. Men också ny teknik som gör att industrin får förutsättningar att hänga med i den tekniska utvecklingen och leda den tekniska utvecklingen så att det skapar jobb och tillväxt i hela landet. Det är väldigt bra delar som följer av den forskning som sker. Och vi behöver steppa upp och ta ytterligare steg för att Sverige ska fortsätta vara en internationellt stark forskningsnation.
Den forskningspolitiska debatten tenderar oftast ta fokus just på den offentligt finansierade forskningen. Och under alliansregeringen så ökade de offentliga anslagen till forskning med över 9 miljarder kronor mellan 2009 och 2016. Det var en ökning med 30%. I den senaste forskningspropositionen från den rödgröna regeringen så valde man att sänka investeringstakten i de statligt finansierade forskningsmedlen. Det är fel väg att gå. Men det tenderar tyvärr i svensk forskningspolitik att vara alldeles för mycket fokus just på den statligt finansierade forskningen. Den allra mesta forskningen som bedrivs i Sverige sker i privata företag och privat forskning och utveckling. Och då är det oroande att se att de privata investeringarna i forskning och utveckling i Sverige går ner. Samtidigt som privata investeringar i forskning och utveckling ökar i 18 av 22 jämförbara länder. Sverige tappar konkurrenskraft. Fru talman, vad behöver då göras för att stärka Sverige som forskningsnation? Från Centerpartiets sida ser vi flera delar. Dels behövs det starka och attraktiva forskningsmiljöer i Sverige, och där har de statliga medlen viktiga förutsättningar att se till att vi har lärosäten av internationell toppkvalitet, att vi har en bra forskningsinfrastruktur som vi också har i Sverige idag med Max 4, ESS men också andra delar. Där behöver vi göras ytterligare. Vi behöver se till att förbättra förutsättningar för lärosäten att kunna profilera sig för att få än mer starkare lärosäten inom olika områden. Och för vi kan se i det högskolelandskap eller universitetslandskap som vi har i Sverige att såväl stora som mindre lärosäten har väldigt duktig spets, så det måste de få utveckla ytterligare. Samtidigt som spetsen behöver till, så behöver vi också till att forskningskoppling till utbildning behöver stärkas. Det visar inte minst den granskning som Universitetskanslersämbetet har gjort kopplat till lärarutbildningen som har diskuterats tidigare idag. Vi behöver se till att skapa bra villkor för att bedriva företag i Sverige. Vi ser en utveckling där allt fler företag agerar på en internationell marknad där de har verksamhet i flera olika länder. Och då behöver vi se till att ha attraktiva forskningsmiljöer som jag har varit inne på. Vi behöver ha konkurrenskraftiga skatter och lagar i Sverige för att företagen ska välja att lägga sin verksamhet i Sverige. Och vi behöver se till att lyckas med kompetensförsörjningen så att såväl de svenska studenterna har rätt kunskaper för att vara intressanta för de här företagen. Men också lyckas med att rekrytera internationella forskare och studenter. På den senare punkten så har Sverige misslyckats, och under förra mandatperioden var det flera exempel som jag tror vi alla i den här kammaren har tagit del av. Internationella studenter och forskare som inte fick stanna i Sverige på grund av byråkrati och regelverk. Det gör att de istället hamnar i andra länder och svensk konkurrenskraft tappade ytterligare. Fru talman, det är bara veckor kvar också till vi stundar ett EU-val, eller ett val till Europaparlamentet rättare sagt. Och EU har världens största forskningsbudget, och det är en fantastisk möjlighet för Sverige som forskningsnation att vara en del av det europeiska samarbetet och att se till att den gemensamma budgeten som ska tas framöver fortsätter att ha, och kanske än mer tydligare har, ett fokus på att ha hög kvalitet inom forskningen. Men det är med oro som vi kan se att att Sverige lyckas hämta hem allt färre andel av de europeiska medel som finns gemensamt. Där drev Centerpartiet tillsammans med Alliansen under förra mandatperioden, när den forskningspropositionen lämnades, att Sverige behöver ha ett tydligare mål att vi ska ta hem mer av de medel som finns i Europa, och att vi därmed också stärker vår konkurrenskraft även kring offentliga medel men som fördelas genom det europeiska samarbetet. Fru talman, vi kan se, eller vi har hört tidigare i debatten idag, att jämställdhet
inom akademin har stora utmaningar, och där är ju bara att från Centerpartiets sida dela den bilden att vi har en ganska dålig utveckling inom den högre utbildningen i Sverige. När det gäller studenter så är majoriteten kvinnor, men när det kommer till professorer så är det allt för få kvinnor som väljer att ta karriärsteg inom akademin, och där behöver vi förbättra. Men idag så kom det en rapport från Universitetskanslersämbetet som säger att på 10 års tid från 2008, där det var 19% som var kvinnliga professorer, så är det idag 29% av professorerna som är kvinnor. Det går på rätt väg, men det går för långsamt. Vi behöver göra mer för att stärka och förbättra villkoren inom akademin så att fler väljer och ser den karriärvägen, för att också kunna stärka Sverige som forskningsnation. Fru talman, avslutningsvis, den akademiska friheten är viktig att värna när man pratar om högre utbildning och forskning. Vi kan se det runt om i världen, hur länder, auktoritära regimer är med och vill styra forskning, lägger ner forskning eller skapar väldigt svåra regelverk för lärosäten och andra forskningsinstitut. Där måste Sverige dels se till att värna den akademiska forskningen, att den grundlagsskyddade akademiska forskningen som finns i Sverige, men också fortsätta arbeta med de frågorna på internationell nivå, så att de länder som bryter mot denna viktiga princip om akademisk forskning faktiskt inte kan fortsätta med det. Tack för ordet. Tack för det. Och då ajournerar vi kammarens sammanträde till klockan. Ja, då är vi som sagt inne på utbildningsutskottets betänkande 14, forskning. Och näst på talarlistan står Ilona Szatmári Waldau, Vänsterpartiet, som har ordet för anförande. Varsågod. Herr talman. Vänsterpartiet har inom detta område bara en reservation, reservation 13, som jag yrkar bifall till. Jag kommer också att ägna hela mitt anförande åt den reservationen, även om det finns många andra områden som naturligtvis är viktiga att beröra och tala om. Men jag nöjer mig med reservationen i det här fallet. Drömmen om den akademiska friheten, den fria och kritiska forskningen och ett arbetsliv med högt i tak smulas ofta sönder snabbt när nyanställda doktorander sätter sin fot innanför universitetets dörrar. Inom akademins ramar är strukturerna oftast hårda och hierarkierna starka. Speciellt när det kommer till jämställdhet. Trots att det gått nästan 150 år sedan den första kvinnan på dispens av kungen studerade på universitet i Sverige, har vi fortfarande en akademi som domineras av män. När Ellen Fries 1883 disputerade var hon den första kvinnan i Sverige som erhöll en doktorsgrad. Under hennes disputation så sa en av professorerna att han hoppades att hon inte bara var den första i sitt slag, utan att hon också var den sista kvinnan alltså. Och det är en inställning som tycks råda under ytan inom delar av dagens universitet också. Även om en del manliga doktorander och forskare uppskattar att ha något vackert att titta på eller någon som hämtar kaffe. Det är några av de repliker som dagens kvinnor inom akademin stött på. Forskningen inom universitet och högskolor kan inte ses i ett vakuum. Att människor ges lika förutsättningar att forska oavsett kön, klass, är en förutsättning för en demokratiskt förankrad akademi och för en kvalitetsbaserad forskning där det är kompetensen som avgör, inte kön eller vänskapsband. Vi vet att kvinnor missgynnas ju högre upp i utbildningssystemet vi kommer.
I en färsk rapport från Allbright kan vi till exempel konstatera att kvinnor utgjorde ungefär hälften av ekonomistudenterna och har gjort det sedan 90-talets början. 44% är doktorander och 34% av lektorerna inom ekonomi är kvinnor. Men det är färre än var femte professor som är en kvinna. Det är alltså 50% studenter, 40% doktorander, 30% lektorer och mindre än 20% professorer som är kvinnor. Trenden är ju väldigt tydlig och talande. Idag är det totalt sett fler kvinnor än män som studerar. Av de som examinerades läsåret 2016-2017 så var 64% kvinnor. Men av de som antogs till forskarutbildning samma år så var bara en knapp majoritet kvinnor. Av de som antagits till forskarutbildningen så är det fler män än kvinnor som har doktorandtjänst eller en annan anställning inom högskolan eller är företagsdoktorander. Kvinnor försörjer sig i högre grad på en anställning utanför högskolan eller på annat sätt. Kvinnor missgynnas alltså systematiskt i akademin. Männen får tjänsterna och kvinnorna de får hanka sig fram bäst de kan. Det underlättar naturligtvis också för män att meritera sig under doktorandstudierna, att man inte behöver jobba vid sidan om. Men trots de strukturerna som missgynnar kvinnor så finns det kvinnor som lyckas. I en studie om de stora forskningsanslagen, så kallade excellenssatsningar, kommer fram till att kvinnor utgör ungefär 30% av Sveriges toppforskare. En låg siffra, men ändå 30%. Men trots det här så visar det sig att kvinnor får mindre än 20% av forskningsanslagen för excellent forskning. Excellensmedel går alltså till manliga forskare som inte är lika excellenta forskare som sina kvinnliga kollegor. Och vi ser också att medlen till basforskning tilldelas män mer än kvinnor. Så de här problemen de finns på många nivåer. Det är strukturer som premierar män under doktorandutbildningen och sen är det strukturer som premierar män när tjänster tillsätts och när forskningsmedel fördelas. Jämställdhetsarbetet skiljer sig också mellan olika universitet och högskolor. På vissa universitet så är man framsynta och ambitiösa och andra ser jämställdhet som en icke-fråga. Delegationen för jämställdhet i högskolan skriver i sin redovisning jämställdhet i högskolan ska den nu ordnas en gång för alla. Att bilden av akademin är nedslående. Det är en organisation präglad av normer och värderingar som bekräftar män som överordnade och där olika villkor råder för kvinnors och mäns meritering och karriärutveckling. Det är därför som Vänsterpartiet i sin motion föreslår att det statligt finansierade forskningsanslaget ska fördelas jämställt och att högst 50% ska gå till män som forskar. Vi vill också utreda möjligheten att införa en jämställdhetsbonus i lärosätenas basanslag för att främja en jämnare könsfördelning inom forskning och akademi. Vi kan inte fortsätta att ha en akademi och en forskning som premierar män och vi har inte tid att vänta på att det ska lösa sig av sig själv. Herr talman! Det finns idag ingen verksam polisforskning i Sverige. De flesta som ägnar sig åt polisrelaterad forskning är kriminologer, psykologer och sociologer. Igår så fick jag information om biologiska spår och DNA-analys inom svensk forensisk vetenskap. Det är något som är oerhört värdefullt för att kunna koppla gärningsman till brott via till exempel DNA. Men forskningen inom området de sker inte inom polisforskning utan det är ju andra forskningsområden. Med en polisforskning skulle ett samarbete kunna ske mellan den forensiska forskningen och polisvetenskap. Vänsterpartiet menar att det måste bli möjligt för poliser att forska på yrkesmetoder och arbetssätt i syfte att stödja utvecklingen av polisens resultat. Ämnet polisvetenskap bör bli den akademiska grund som polisutbildningen vilar på och utgår från. Och självklart ska polisvetenskap vara ett eget forskningsämne inom vilket poliser kan doktorera och forska. Om polisutbildningen blir en del av den reguljära högskolevärlden innebär det också att forskning och samverkan med andra utbildningsområden kan utvecklas, till exempel samarbetet mellan polis och den forensiska vetenskapen. Vi vill alltså se över möjligheten att inrätta ett institut för
polisvetenskaplig forskning. Tack för ordet, herr talman. Tack. Nästa talare är Pia Stensland, Kristdemokraterna, som har ordet för anförande. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, Sverige ska vara en framstående kunskapsnation där utbildning, forskning och innovation bedrivs med hög kvalitet och effektivitet. Forskning har en avgörande roll för tillväxt och utveckling och för att säkerställa välfärden på längre sikt, inte minst inom hälso- och sjukvården. Som jag beskrev mer utförligt i mitt föregående anförande när vi diskuterade högskolans område, så anser vi kristdemokrater att staten ska ta över ansvaret för sjukvården. Kortare väntetider, specialistkompetens, nationella riktlinjer och de bästa behandlingsmetoderna kan då komma alla till del, oavsett var i landet de bor. En jämlik tillgång till inte minst särläkemedel och innovativa behandlingsmetoder, det kan ha betydelse för liv och död. Och ett statligt huvudmannaskap för sjukvården, det är också avgörande för att skapa bättre förutsättningar för klinisk forskning och utveckling. En vetenskaplig utvärdering av behandlingsmetoder inom vården, ja, det är nödvändigt för att motverka onödiga behandlingsinsatser och förhindra överbehandling med läkemedel. Men även såklart för att åtgärda underbehandling och underlätta kontinuerlig vård och omvårdnad och kanske framförallt multisjuka äldre patienter. Det är en patientgrupp som ökar och har ett stort vårdbehov. Dessutom är en stark och framgångsrik klinisk forskning och life science beroende av att professionen på ett effektivt sätt kan samla in och få tillgång till patient- och hälsodata. Det är avgörande för att generera ny kunskap och för att utveckla innovativa behandlingsmetoder. Och det åstadkommer vi bäst genom ett nationellt ansvarstagande för hälso- och sjukvården. Herr talman, den högre utbildningen och forskningen måste tillvarata intresserade talanger för att behålla Sveriges konkurrenskraft. Vi kristdemokrater efterfrågar därför tydligare och mer förutsägbara karriärvägar för forskare och universitetslärare. Vi vill gärna se en nationell karriärstege och tydliga steg där tillsättning av alla akademiska tjänster baseras på vetenskaplig kvalitet, pedagogisk kompetens, transparenta, kvalitetssäkrade och jämlika kriterier och att granskning av meriter görs av externa oberoende experter är en självklarhet. I mitt anförande i den föregående debatten om högskolans område beskrev jag att Kristdemokraternas förslag om att göra det möjligt att inneha en kombinationsanställning mellan ett lärosäte och en gymnasieskola. För det är ju så att enligt högskolelagen och högskoleförordningen så kan idag en klinisk forskare vid högskola eller universitet samtidigt upprätthålla en anställning som exempelvis specialistläkare eller psykolog inom hälso- och sjukvården. Men endast om tjänsten vid regionen är, citat, fast förenad med kliniska arbetsuppgifter. Att öppna för kombinationsanställning inom andra områden skulle vara ett sätt att öka anställningstryggheten inom akademin och inte minst förbättra möjligheten att kombinera forskning med familjeliv. Fler disputerare skulle kunna stanna kvar inom akademin och på deltid bedriva strategiskt viktig forskning då det inte riskerar att bli uppsagda på lärosätena på grund av arbetsbrist under en period med färre beviljade forskningsanslag. Det är något som jag vet att mina forskarkollegor på olika lärosäten runt om i landet skulle uppskatta. Dessa kombinationsanställningar skulle därtill kunna avhjälpa den akuta lärarbristen inom gymnasieskolan samtidigt som kopplingen mellan gymnasieutbildning, högre utbildning och forskning skulle kunna stärkas. Så det tjänar ju hela samhället på. Herr talman, vi kommer återkomma med djupare kommentarer angående styr- och resursutredningen, men jag vill redan nu betona att vi kristdemokrater anser att balansen i systemet med medelstilldelningen bör ses över. Det bör övervägas om en större anslagstilldelning för forskning ska ges direkt till lärosätena för att på så sätt stärka deras möjlighet att själva styra och erbjuda tydliga karriärsvägar och anställningsvillkor. Det skulle ge en mer långsiktig anställningstrygghet och ge forskarna möjlighet att ägna mer tid åt att faktiskt forska. Herr talman, jag skulle också vilja belysa ett område där vi kristdemokrater menar att det behövs mera forskning och kunskap. Goda förutsättningar och villkor inom arbetslivet, ja, det är centralt för att hålla nere sjukskrivningstalen. Men i och med den digitala utvecklingen har det utkristalliserat sig nya strukturer och villkor i många personers arbetsliv och det är oklart hur det påverkar vår hälsa. De tydliga ramar och begränsningar som tidigare präglade arbetslivet inom många yrkeskategorier idag, ja, de är borta. Gränserna för när och var arbete ska utföras och när man ska förväntas vara tillgänglig för kollegor, arbetsgivare, kunder och uppdragsgivare via exempelvis mail
och via mobilen. Och de är ofta otydliga idag. Istället präglas arbetsförhållanden allt mer av gränslöshet och flexibilitet. Flexibla lösningar, det gynnar ofta den anställde. Inte minst föräldrar uppskattar fördelarna med flexibla arbetstider. Och det visar undersökningar bland annat från Fackförbundet Unionen. Flexibilitet ökar friheten och skapar större möjligheter för den anställda att själva påverka och styra det egna arbetet. Och gör det enkelt att förena familjen och arbetsliv. Herr talman, detta är ju grunden positivt. Med samma flexibla lösningar skapar också förväntningar om att vara tillgänglig och att utföra arbetet i princip dygnet runt. På kvällar, helger, under semestern och när barnen är sjuka. Och det kan vara svårt att säga nej till det om det har etablerats som en norm på arbetsplatsen. Vi ser en risk för att både öka stress och mindre tid för återhämtning. Och det är något som naturligtvis kan påverka även familjelivet negativt. Politik och lagstiftning är ett allt för trubbigt verktyg för att komma åt de problem och den stress som det nya gränslösa arbetslivet sannolikt kan ge upphov till för familjer och för enskilda. Men regleringar skulle förmodligen försvåra för både företagande och familjeliv, men vi kristdemokrater vill ändå belysa att det behövs mera kunskap om det moderna arbetslivets villkor. Vi behöver förstå bättre hur det påverkar familjeliv, personlig hälsa och barns välbefinnande. Herr talman! Avslutningsvis så vill jag betona att jag står bakom samtliga av Kristdemokraternas reservationer i betänkandet, men av tidsvinning skulle yrka endast på reservation nummer 2 under punkt 1. Tack. Tack. Nästa talare är Mats Persson, Liberalerna, som har ordet för anförande. Varsågod. Herr talman, jag vill yrka bifall till reservation 7 i betänkandet. När man sätter på sin mobiltelefon och trycker på den här Bluetooth-funktionen som man behöver göra ibland, så är det nog inte så många här inne som då tänker på att den tekniken faktiskt utvecklades i sådär 10 minuters cykelväg från min bostad hemma i Lund. Och det finns ju rätt många sådana tekniska innovationer som vi inte tänker på faktiskt har kommits på eller utvecklats eller faktiskt blivit en produkt. Många av dem har faktiskt blivit det i vårt land. Och det är få saker som tycker jag som visar så tydligt att Sverige är en kunskapsnation som när man har eller man märker att en ny teknik faktiskt har en svensk prägel, made in Sweden kan vi kalla det. Det skapar för mig i alla fall en känsla av stolthet att vårt land är någonting man verkligen kan känna sig stolt över. Sverige ska vara en världsledande forskningsnation. Vi ska vara ett land som inte bara delar ut Nobelpris, vi ska också få Nobelpris. Och där är vi inte idag. När man tittar ut över Europa, när man tittar ut över USA och andra länder, så ser vi att Sverige nu inte är det land vi vill vara. Vi ser nu hur investeringar i forskning och utveckling sker i andra länder, inte i Sverige. Vi ser hur den svenska läkemedelssektorn, som ju är väldigt kopplad till forskning, växer sig väldigt stark i Danmark och Storbritannien, men inte alls på samma sätt i Sverige. Vi ser hur vi de senaste åren har utvisat kompetenta människor som har kommit till vårt land. Med kompetensutvisningar som innebär att ingenjörer, programmerare eller andra får lämna Sverige när vi behöver de personerna som allra mest. Det gör vårt land svagare, det gör världen sämre och det innebär att vi inte är den forskningsnation och det kunskapssamhälle vi vill vara. Herr talman, kvalitet ska vara ledande för den högre utbildningen och för forskningen. Vi ska vara ett land som ser till att vi faktiskt satsar på den bästa forskningen, att vi vågar koncentrera våra resurser på ett fåtal lärosäten där den bästa forskningen bedrivs. Där det bedrivs forskning i hela Sverige, men där vi faktiskt vågar säga att vi satsar pengar där forskningen gör mest nytta och där vi kan få ut bäst kvalitet för den forskningen som vi bedriver. Herr talman, Sverige ska vara en bildningsnation. Och i det ligger att vi ska värna den fria akademin. Den ska vara fri från politisk styrning. Universitetet ska inte vara ett instrument för politiska agendor. Ska inte vara ett instrument för identitetspolitik. Ska inte gå i Ungerns riktning där politiker försöker styra vad som ska sägas och vilken agenda som ska finnas på våra universitet och högskolor. Det är dags här och nu att sätta stopp för den identitetspolitik som sprids och som gör den fria akademin mindre fri och som styrs på olika sätt. Herr talman,
Ska Sverige vara en kunskapsnation och ska vi kunna slå vakt vid den fria akademin, så måste vi se till att unga människor som väljer att forska, som väljer att disputera, att de faktiskt stannar i Sverige och att man kan meritera sig som ung forskare. Det är den viktigaste investering vi kan göra för att se till att Sverige också i framtiden är en kunskapsnation. Och då duger inte dagens system som innebär en osäkerhet för många människor och som innebär att det inte finns en tydlighet kring vem som kan och vem som meriteras. Det systemet måste förändras och göras bättre. Herr talman, vi ska satsa på forskning och utveckling. Vi ska se till att vi investerar stora pengar i forskning och utveckling för att det är en viktig del att bygga ett modernare samhälle. Klimatfrågan löses ju inte med plakatpolitik eller med förbud. Den löses genom tekniska landvinningar och teknisk utveckling. När Elon Musk utvecklar Tesla, när vi nu ser hur elbilen verkar bli den typ av klimatvänlig bil som vi alla har drömt om, att det nu faktiskt ser ut att kunna bli verklighet, så är ju det därför att den tekniska utvecklingen driver den förändringen, inte därför att vi i den här kammaren har beslutat att det just ska vara elbil. Det är inte politiska, detaljerade, klåfringar på ett slut som löser den typen av samhällsproblem. Det är den tekniska utvecklingen där forskningen spelar en väldigt viktig roll. Och ska vi kunna lösa klimatfrågan så spelar faktiskt de investeringar vi gör i forskning och utveckling väldigt stor roll. Ska vi se till att vi i Sverige utvecklar den senaste tekniken för att lösa klimatfrågan, så måste vi våga satsa på forskning och utveckling. Vi måste se till att göra Sverige till en världsledande forskningsnation. Det gör vårt land modernare, det gör vårt land bättre och framförallt så gör det att vårt land också i framtiden kan vara en kunskapsnation vi kan känna stolthet för. Tack så mycket. Tack. Näst på talarlistan står Gunilla Svantorp, Socialdemokraterna, som har ordet för anförande. Herr talman, nu diskuterar vi de motioner från ledamöter som kom in under hösten och som handlar om forskning. Det är 60 yrkanden och 16 reservationer. Jag tänkte även här i den här debatten, liksom i den om högskolan nyss, ta tillfället i akt och berätta lite vad regeringen har gjort på forskningsområdet under förra mandatperioden. Man har ökat anslagen med 1,3 miljarder för att främja starka och ansvarsfulla lärosäten. Unga forskare har fått tryggare och bättre villkor, bland annat genom att utbildningsbidraget för doktorander har avskaffats till förmån för anställning och åtgärder för bättre meritering. Man har satsat på praktiknära skolforskning samt inrättat forskningsprogram om rasism. Forskning inom humaniora och samhällsvetenskap har förstärkts. Man har startat 10-åriga forskningsprogram om migration och integration, om antibiotikaresistens, om tillämpad välfärdsforskning, om arbetslivsforskning, om hållbart samhällsbyggande och om klimat. Och man har en satsning på social bostadspolitik. Och man har tagit fram Sveriges första rymdstrategi. Man har tillsatt en ESS-samordnare och tagit fram en strategi för att ESS ska bli världsledande. Man har inrättat ett life science-kansli och tagit fram en färdplan. Och man har vidtagit åtgärder för att motverka forskningsfusk. Man har tillsatt 5 strategiska samverkansprogram för innovation och konkurrenskraft, för nästa generations resor och transporter, för smarta städer, för cirkulär biobaserad ekonomi, för life science och för uppkopplad industri och nya material och mycket, mycket mer. Regeringen har investerat för att stärka högskolornas och de unga universitetens forskningskapacitet. Man höjde grundpengarna från 8 000 till 12 000 kronor per student. Och det är viktigt att basanslagen ökar. Det stärker grundforskningen och de yngre forskarnas situation. Bland annat genom att doktorander kan anställas från dag ett. Forskningen måste möta globala och nationella samhällsutmaningar. Forskningspropositionen 2016 angav 5 sådana utmaningar. Klimatutmaningen, digitaliseringen, hälsa och livsvetenskap, skapande av ett hållbart samhällsbyggande och höjd kvalitet i den svenska skolan. Och som ni hörde mig säga alldeles nyss, så har både de 10-åriga forskningsprogrammen och strategiska samverksprogram utifrån dessa utmaningar startats. Och det är viktigt, men det finns mer att göra, såklart.
Häromveckan så deltog jag när SULFs professorsförening hade ett seminarium om en rapport som de har tagit fram som heter Tid att forska. Och som gav en bild av att professorers verklighet ser ut som så att de har mellan 0 och 100% forskningstid. Det är allvarligt tycker jag att det skiljer sig så mycket åt. Samt att vi på alla ställen inte använder de högst utbildade till att göra just det som de faktiskt har gått hela den långa vägen för att göra, nämligen forska. Samtidigt så är det oerhört viktigt att studenterna på våra lärosäten får nära kontakt med forskarna under sin utbildningstid. Dels för att de faktiskt ska få tillgång till den senaste forskningen via den som har varit delaktig. Dels för att få förebilder och själva vilja bli forskare. Så en blandning av undervisnings- och forskningstid är såklart det mest optimala. Och i påskveckan då besökte jag Mittuniversitetet och fick lära mig mer om de unika samarbetsavtalen som man där har mellan universiteten och kommunerna. Och grundat på de utmaningarna som man ser kommunalt. Det kan handla om väldigt olika saker. Men man startar alltid med ett stort möte. Sen har man en speed dating mellan tjänstepersoner och forskare. Och så landar man så småningom efter en gedigen kvalitetsgranskning ner i konkreta forskningsprojekt. Och just i dagarna så har man startat den femte omgången med sådana här samverkansprogram med det omgivande samhället. Oerhört intressant. Och något som också gör att det är viktigt att forskningsmedel sprids ut till alla våra universitet och högskolor för att verkligen komma oss alla till nytta. Det sker oerhört mycket spännande forskning runt om i vårt land. Forskning som vi ska vara rädda om och som vi ska bidra till på bästa sätt så att den utvecklas. Självklart kan mer göras. Som tidigare landstingsråd, på den tiden landstingen hette landstingen, så är jag särskilt intresserad av den forskning som görs med brukarmedverkan. Och där har andra länder än oss kanske kommit längre än vad vi har gjort. Jag ser fram emot att också vi tar större steg här. För det är ju alltid den som är drabbad av sjukdom eller funktionsnedsättning som känner sin kropp bäst. Och som kan vara en viktig medspelare i utvecklingen av forskning. Som ett exempel kan nämnas att när patientorganisationer deltog i en studie av bromsmediciner. Då kom parametern livskvalitet med som ett mått. Det är oerhört viktigt. Så forskning angår verkligen hela samhället och med det så yrkar jag bifall till betänkandet. Just det. Näst på talarlistan står alltså Mats Berglund, Miljöpartiet, som har ordet för anförande. Nu även i mikrofon. Varsågod. Tack herr talman. Jag fick dubbla presentationer fast bara den ena i mikrofonen tror jag. Forskningen ska vara fri. Det är självklart. Det är till och med grundlagsskyddat. Forskningen ska drivas av nyfikenhet, vetgirighet, en vilja att upptäcka, komma vidare, se någonting nytt, se samband. Det är så vi vill ha det. Och då pratar vi om grundforskningen huvudsakligen då. På våra lärosäten. Den tillämpade forskningen inom näringslivet har ofta andra premisser och drivkrafter. Men för att forskning ska vara framgångsrik krävs goda miljöer. Det krävs naturligtvis finansiering som fördelas till de bästa projekten eller till de projekt med bäst förutsättningar. Forskartjänster ska tillsättas i konkurrens efter meritering. Så bygger vi bra och starka forskningsmiljöer. Ett problem vi har idag är att allt för många institutioner och fakulteter på lärosätena befolkas av personal, lärare och forskare med otrygga anställningar. Det är korta tillsvidareanställningar, timvikarier i undervisningen, deltidsanställningar. Man kan gå i princip ett helt yrkesliv genom akademin efter disputationer med den här typen av anställningar staplade på varandra eller varvade med perioder av arbetslöshet. Vi hörde i den här förra debatten att docenten Pia Stensland från Kristdemokraterna fick vänta 13 år efter disputationen på en fast anställning. Jag har själv väntat snart 10 år och jag väntar än. Många universitetslärare och forskare tvingas också hoppa mellan olika anställningar på institutioner och lärosäten. Det är inte bra.
Det är inte bra för den enskilda läraren eller forskaren. Det skapar oreda i privatekonomin. Har man inte en fast anställning så är det svårt att få lån, till exempel för att skaffa sig en bostad. Det innebär naturligtvis en stress att inte veta om man har en inkomst nästa år eller nästa termin. Men det skapar ju inte heller en trygg forskarmiljö. Det drabbar forskningen. Herr talman, för inte så länge sedan så skrev ett stort antal medarbetare på SVT Kultur under ett upprop om dåliga anställningsvillkor på SVT. Det blev uppmärksammat kanske för att det var en del kända tv-profiler med i det uppropet. De menar att de dåliga anställningsförhållandena med just korta visstidsanställningar och liknande var otrygga. Att otrygga journalister producerar otrygg journalistik, det är ett citat av Daniel Sjölin som blev något av en talesperson för det här uppropet. Och jag tycker mig se samma mönster inom akademin där otrygga forskare producerar otrygg forskning. Och det är dags att uppmärksamma de här missförhållandena också inom akademin. Att göra någonting åt det. Det är inte ett nytt problem. Det har varit på det här sättet åtminstone så länge jag kan minnas. Och jag har arbetat inom akademin eller universitetsvärlden och sedan mitten av 1990-talet. Det har tillsatts utredningar men det är uppenbart svårt att komma till rätta med de här problemen. Vi behöver arbeta för att fler universitetslärare ska ha tillsvidareanställningar, alltså fasta jobb som lektor eller biträdande lektor, och att färre ska ha tidsbegränsade anställningar. Strututredningen, som vi har pratat om tidigare också, föreslår en omfördelning av medel från forskningsråden till fasta anslag till lärosätena. Det skulle kunna vara en del av lösningen, men då måste vi se till att de pengarna går just till att anställa fler på fasta tjänster. Administrationen har ökat. Ibland hör man att forskningen och den högre utbildningen inte utvärderas. Ingenting kan vara mer fel. Det produceras oerhörda mängder text kring verksamheten på våra lärosäten. Snart sagt varenda seminarietimme med studenter utvärderas. Artiklar peer-reviewas, avhandlingar granskas. Och självklart ska forskningen granskas så att den håller hög kvalitet. Men det är en enorm administrativ överbyggnad också i den övriga verksamheten. Att utlysa tjänster inom akademin är ett äventyr, minst sagt. Att söka en tjänst lika så. Fruktansvärt mycket sidor och papper ska skrivas, skickas in och granskas. Det tar sällan kortare tid än ett halvår att genomföra en enkel vikarieanställning. Och det är bara ett exempel på hur administrationen och utvärderingen har expanderat och tar både tid och resurser från kärnverksamheterna, utbildning och forskning. Att ändra på det här är naturligtvis något som tar tid. Men jag tror att det är dags att titta på det också. Det finns en del förslag i strututredningen, men jag är inte säker på att de är tillräckliga för just det här problemet. Det finns en del motioner i betänkandet som innebär ökad administration. Jag tror att man bör fundera innan man lägger den typen av motioner. Vad vi behöver, det är fler fasta anställningar, minska administrationen, gör det lättare att anställa forskare, fördela om resurser. Vi behöver fler meriteringstjänster som följs upp för tydligare och öppnare karriärvägar. Så får vi tryggare forskare, starkare forskningsmiljöer och bättre forskning. Forskningen ska vara fri och där håller jag med Robert Stenqvist från Sverigedemokraterna i sitt tidigare anförande. Men sen när du hade sagt det, eller när Robert Stenqvist hade sagt det, så uppstår ju visst förvirring när Robert Stenqvist föreslog att den friheten skulle brytas genom stora statliga satsningar på gammal, dyr, utdaterad teknik, kärnkraft. Jag tycker inte att politiker ska lägga sig i medelstilldelningen. Visst kan vi lokalisera vissa områden där vi behöver göra insatser i forskningen eller kanske ännu hellre i utbildningen. Jag nämnde i mitt förra anförande både lärarutbildningen och AI. Men hade jag suttit i ett forskningsråd så hade jag nog dragit öronen åt mig om jag fått in en ansökan om kärnkraftsforskning. Jag hade nog betraktat det som pengar i sjön. Det är utdaterad teknik, men möjligen då med ett undantag som Sverigedemokraterna också nämner i sin motion. Vi vet fortfarande inte vad vi ska göra av avfallet. Det är alltså materia som är oerhört farlig för allt levande på planeten. Människor, djur, växter i kanske hundratusentals år. Alltså hur
Gömmer vi sånt så länge? Det kanske vi borde ta reda på nu när vi har producerat den typen av material. Herr ordförande, jag vill också lyfta upp ytterligare ett ämne. Om några veckor så står vi inför ett val, och jag vill säga något om det också. För i en tid då desinformation, alternativa fakta och starka antidemokratiska krafter allt tydligare ger sig till känna över världen och över Europa, så måste vi i Sverige och i Europa stå upp och försvara de demokratiska värdena. Bildning och utbildning är det bästa försvaret mot attackerna mot demokratin. Och därför är det så viktigt att vi satsar på både forskning och utbildning för fler här hemma i Sverige. Men det är allvarligt att den högre utbildningen och forskningen är hotad, särskilt i de delar av Europa där de skulle behövas som bäst. Tillgång på litteratur och forskningsdata, det är självklart essentiellt om man ska ha kvalitet i utbildningen. Men mina egna forskarkollegor som jag har träffat från Rumänien vittnar i samtal om tomma bibliotek eller bibliotek där de senaste böckerna införskaffades på 70-talet. Då blir det svårt att bedriva forskning och utbildning. Och än värre är det naturligtvis i Ungern där Viktor Orbans parti hindrar det fria ordet, slänger ut universitet i landet och förhindrar utbildning i vissa ämnen, till exempel genusvetenskap. Stockholms universitets rektor kommenterade i senaste numret av Sulfs tidning Universitetsläraren just det sista om attackerna mot genusvetenskapen som, citat, ett statligt ingrepp i universitetens liv utan motstycke i modern tid. Jag kan inte annat än hålla med. Det här tycker jag att EU behöver göra någonting åt. Universiteten och lärosätena måste stå fria och den akademiska friheten måste försvaras. Men jag konstaterar samtidigt att i det betänkandet vi diskuterar här i kammaren idag så har Sverigedemokraterna, men också en moderat i en enskild motion, liknande förslag kring genusvetenskap. Herr ordförande, jag yrkar avslag på dem och på alla andra motioner i betänkandet och jag yrkar bifall till utbildningsutskottets betänkande nummer 14. Tack. Tack. På Mats Berglunds anförande har Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna, begärt replik. Varsågod. Ja, tack herr talman. Jag utlovade ju en replik och vi båda har ju pratat om kärnkraft. Det här med politiskt styrd forskning. Vi har ju, som jag nämnde innan, strategiska forskningsområden. Det är ju i viss mån politiskt styrd forskning, där vi tycker att det är samhällsviktigt. Men därutöver värnar jag och Sverigedemokraterna verkligen lärosätenas akademiska frihet. Jag pratade med en kille från KTH, tror jag det var, om jag minns rätt. Och han menar ju att den forskning som forskare vill göra angående kärnkraft, den blir ju i princip motarbetad. Och det är ju inte heller akademisk frihet. Alltså vi måste tillåta den forskning kring kärnkraften som växer fram naturligt och sen är det jättesvårt att starta upp den igen när den har gått ner på jättelåg nivå. Mats Berglund, jag tycker att i stora delar var ett väldigt positivt och bra anförande. Jag håller med om en hel del faktiskt. Men Mats Berglund, herr talman, nämnde det här med avfallet. Och jag nämnde i min tur fjärde generationens kärnkraftverk. Och vad gör de? Jo, de förbrukar avfallet. Och när det här avfallet är förbrukat i fjärde generationens kärnkraftverk, då är det betydligt ofarligare. Naturligtvis inte ofarligt, men det har en oerhört mycket lägre halveringstid än vad kärnavfallet hade från början. Och min fråga som jag tänkte ställa från början hoppas jag att jag hinner med. Miljöpartiet pratar ju jättemycket om koldioxidutsläpp, men det är lite upprepning nästan, om jag får vara oartig och säga det. Men kärnkraften producerar energi, enorma mängder energi, utan att släppa ut koldioxid. Fjärde generationens kärnkraftverk är väldigt säkra. Är det bara en hang-up från Miljöpartiets sida? Tack. Mats Berglund. Tack herr talman och tack Robert Stenqvist för frågan. Underbart att debattera kärnkraft såklart. Jag har lite svårt att förstå varför Sverigedemokraterna och Robert Stenqvist tycker att kärnkraftsforskning skulle vara ett sånt här strategiskt område.
Jag har däremot mer lätt att förstå varför kärnkraftsforskare anser sig vara motarbetade. Precis som jag sa i mitt anförande så skulle jag nog, om jag satt i någon sån här grupp som tilldelar medel, faktiskt inte ge medel till kärnkraft. Därför att jag anser att det är pengar i sjön. Det kommer inte kunna omsättas i någon praktisk verksamhet. Därför att kärnkraften är gammal. Det är gammal teknik, den är dyr. Den är farlig. Det skulle dessutom ta väldigt lång tid att bygga nya anläggningar. Och Robert Stenqvist pratar om fjärde generationens också. Den har vi ju inte riktigt här, va? Det finns någonstans möjligen i framtiden. Men det ligger så långt i framtiden att vi redan har gjort den omställning som vi måste göra. Alltså, vi har idag alternativ som är billiga, klimatvänliga, som fungerar in i den cirkulära ekonomin. Vi måste satsa på sol och vind och det förnybara. Att i det här läget satsa på gammal, dyr och farlig teknik, det skulle ju försena och förhindra den satsning som vi faktiskt måste göra för att klara energiförsörjningen i framtiden. Sen vill jag också säga här, om jag hinner, att kärnkraften är faktiskt inte helt utsläppsfri. Det ska byggas kärnkraftverk, det ska brytas uran, det ska transporteras och det ska lagras. Allt det där genererar ju utsläpp, inte bara av kol utan också av annat. Tack. Tack, Robert Stenqvist. Ja, tack, herr talman. Nej, det ska inte brytas uran med fjärde generationens kärnkraftverk. De använder gammalt bränsle som då förbrukas och blir betydligt ofarligare. Vi har inte fjärde generationens kärnkraft här, det stämmer. Och det är just därför vi behöver forskning på det. Och den är oerhört mycket säkrare. Vi har de här olyckorna i Tjernobyl och Harrisburg. Alltså det går inte att jämföra med de nya moderna kärnkraftverk i fjärde generationens. De är oerhört mycket säkra. Det är som att jämföra en gammal PV Volvo med moderna krocksäkra bilar. Det låter sig inte göras helt enkelt. Vindkraften. Ja, jag vill inte låta som Björklund här. Jag är inte liberal, men han har ju rätt i en sak, att när det inte blåser så produceras det ingen el av vindkraft. Och det är ingen säker el, det är som ett jättelikt svänghjul, hela elproduktionen i Sverige. Alltså det måste vara tungt och det måste gå hela tiden. Och det här vindkraft, vi kan inte bygga hur många vindkraftverk som helst. Och dessutom, jag är ju också lite miljöintresserad, tror det eller ej. Det är många som blir chockade nu, men alltså jag lider av alla de här rovfåglarna som möter döden i de här vingarna. Det borde också, om man nu ska propagera för vindkraft. Varför kan man inte hitta på någon teknisk innovation som förhindrar den här massiva fågeldöden? Och varför är inte Miljöpartiet intresserad av sådana frågor? Ni har förvandlats till ett enfrågeparti. Ursäkta att jag... Nu får du representera hela Miljöpartiet, men det låter ibland som att ni är ett enfrågeparti och struntar i alla andra miljöfrågor. Bara koldioxid i luften. Det är till och med att miljöpartisterna ser koldioxiden med blotta ögat nu för tiden. Tack, herr talman. Tack så mycket, Mats Berglund, Miljöpartiet. Slutreplik. Tack, herr talman, och tack Robert Stenqvist igen. Nej, vi är inget enfrågeparti. Om du efterlyser andra miljöfrågor än klimatet så tror jag att du kan sitta här i kammaren och lyssna på de debatter som miljöpartister här i parlamentet för. Inte minst de viktiga frågor om skogen, biologiska mångfalden, som av många forskare anses vara ett mer akut hot mot planeten än klimatet. Det ska vi komma ihåg.
Robert Stenqvist nämnde en gammal PV. De gamla bilarna var nya och trygga och säkra ansågs de vara en gång i tiden också. Precis som första generationens kärnkraft ansågs vara det här mirakelkuren som skulle rädda oss från allting. Nu har det förts över till nya generationer och nu är det fjärde generationen som ska rädda oss. Det där kommer ju inte att fungera och framförallt den fjärde generationen finns inte här idag. Nu tappade jag tråden här. Men svaret är ju att kärnkraft i vilken form det än är, satsningar på kärnkraft skulle försena och fördyra de omställningar som vi faktiskt måste göra. Jag vill också nämna det här att sol och vind, visst kan det gå ner, men när det börjar blåsa igen, när solen kommer tillbaka så är det snabbt på att det producerar energi igen. Ett kärnkraftverk som går ner, det tar ju jättelång tid att starta upp igen. Så det här med att kärnkraften är på något sätt säker, produktionssäker, det stämmer ju inte alls. Tack. Tack. Därmed var det här replikskiftet avslutat och det finns ingen ytterligare talare anmäld. Är debatten om utbildningsutskottets betänkande 14 därmed avslutad?